Ja, Joakim Rundemo. Ja, du har varit i Sirius några veckor nu. Hur har det känts? Det har känts bra. Jag tycker att det är bra organisation runt omkring och bra fart på träningen. Det är jättekul. Ja. Kan du beskriva dig själv som spelare? Vad är det för någon som publiken på Sydan kommer att se i år? Jag är en offensiv spelare typ som gillar att vara med och mycket i anfallsspel. Ja, det är på fötter men får även en del i djupet. Så. En allround offensiv spelare. Ja, vad föredrar du för position? Jag spelar helst centralt som jag får välja helt fritt. Men jag spelar där coach. Det är Ja, vad har du några mål med vad du ska bidra med i år till laget? Nej, det viktiga är att vi vill, eller jag vill i alla fall gå upp en serie. Det är viktigt sen hur mycket jag har bidragit eller vad jag har bidragit med. Går vi upp så kommer jag vara nöjd på manketten. Ja, det är match om en vecka nu. Vad känner du inför att komma igång med matchandet och så? Nej, jag är inte i någon toppform på något sätt, men jag hoppas kunna komma i form via de här träningsmatcherna. Det är kul att det är lite mer riktigt match. Alltså. Ja, sen är det ju om någon månad ungefär så drar det igång cupgruppspelet också. Vad känner du för det? Ja, det tycker jag är jättekul. Det är bra att de var innan jag var här, att de lyckades ta sig vidare. För det är roligare än att behöva vänta till april innan det blir träningsmatch. Så nu har vi nästa vecka bara träningsmatcherna, sen går det några veckor och sen är det cupmatcherna som är roliga. Och sen börjar serien några veckor senare. Ja, möter din gamla klubb Ljungskile också. Hur känns det något speciellt? Ja, det blir roligt för att träffa dem där uppe. Om vi vinner blir det kul, annars blir det mindre kul. Det är roligt. Bra, tack.